Då är det så här, va? Vi har ju fått väldigt långt hår på sistone, ser ut som. Ja, vem vet. Token. Lite tokigt kan det bli ibland. Då tar man först lite hårvax. En jävla klick ska man ha. Yes. Tänk på att du inte har hela utrymmet där i kameran så att du, för vi ser inte det händer. Ja, men det var lite... Jesus! Det är lite... Är det rocksomligt i kameran? Liksom, det är lite kladd, okej? Okay? Ja. Ja, vi ser det. Det är kladd. Ja. Och så gör man så här, va? Och fy fan, vad gör han? Dra mig lite här, det känns precis som jag gick i duschen nu. Blev lite mycket kladd där, kände jag. Gör man så här, va, grabbar? Och fy fan! Då har man det, eller hur? Då har man fått den lilla frippan bakåt. Då tar man den. Kan man? Man drar till, man fiffar sidorna lite. Åh, fy fan. Svullo. Hashtag svullo nu på Twitter. Och då kör man den. Då har man fixat frippan på det sättet. Och då ser ni här att det ser ut lite som Zlatans gamla hår. Hänger ner lite. Då drar man den här. Då drar man upp där. Fäster man en liten grej. Kolla sämner en i chatten. Och journalist Paul Fimex. Och så gift 200. Och så tar man fram det här. Hårspray då. Svensk hårspray. Och så fattig lapps hårspray. Och ni hårsprayen, va? Är det som är bra egentligen? Tack där, du kan slå musiken här.